33-tian kanske är det mest hypad och givetvis det som ger rubriken, men det är faktiskt så att Nokia också släpper många vanliga, riktiga mobiler också. Framförallt då den här som heter Nokia 6. Som är en, deras som vi kallar för premiummodell, den är inte riktigt, som vi kallar för premiumprestanda och inte riktigt premiumpris. Men känslan är definitivt fullt i premiumklass. Det är verkligen en skön aluminiumkropp på den så här och metallbaksid och snygga avfasade kanter. En full HD-skärm och ja, den verkar riktigt skön faktiskt. Och priset är då som sagt inte riktigt i klass med de här riktigt superdyra telefonen, utan 299 eller 229 euro ska den hamna på. Det finns också en exklusivare variant på 299 euro. Bägge två kommer släppas någon gång under andra kvartalet 2017.